Har ni tänkt på allting nu? Ja, svarar vi. Vi tror att vi tänkt på allting. Midnattsloppet då? Det mullrar och skakar i marken i Stockholm. Vad är det som händer under dina fötter? Och hur bygger man tunnelbana mitt i en storstad? I den här serien får du följa med på en lång resa mot kortare restider och nya resvägar genom Stockholm. Det händer många olika saker just nu när vi bygger ut tunnelbanan. Och bakom varje sprängning, varje gjutning, varje ritning, nästan varenda skruv finns det en sak som håller ihop det. Noggrann planering. Just nu är det semester i Sverige, men vi jobbar här i Projekt Sofia. Vi jobbar 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan och gjuter hisschaktet upp till Stigbergsparken. Och vi håller på med en glidformsgjutning. Det är en form som klättrar uppåt, så den står aldrig still. Så vi har ungefär 25 gubbar som armerar. Alltså innan vi startade det här jobbet, då har vi haft enormt mycket planering. Och bland annat en enorm riskhantering. Vilka sorts risker finns det? Och en av de stora riskerna som vi uppfattade, det är det här med att den här tekniken kräver att man jobbar hela tiden, kontinuerligt. Och det kräver då att vi har kontinuerlig betongleveransen. Formen får inte stå still. Man har aldrig gjort en sån här hög glidformsgjutning i en tunnelbaneschakt på det viset att man är över 100 meter. Det har tagit 19 månader att planera. Så det känns ju väldigt, väldigt spännande att när vi gav klartecken den 10 juli nu, vecka 28, att nu kör vi. Då var alla väldigt glada och sen dess har vi kört. Så den här bilen som står bakom mig, det är väl betongbil 350. Vi tar oss norrut till Odenplan. För här ska dagens tunnelbanetunnlar möta framtidens tunnlar så att du så småningom kan åka vidare från Odenplan hela vägen till Arenastaden. Och för att kunna spränga bort den sista biten berg måste man stänga av ett av tunnelbanespåren under 7 veckor. Just nu så står vi i norrgående spårtunnel och 3 meter innanför den här väggen går tunnelbanan. Det är väldigt speciella förhållanden, det är väldigt nära. Det är inte så mycket bergtäckning uppåt, det är lite åt sidan, så det är väldigt speciella förhållanden. Så nu kommer man att stänga av spårtunneln, den som befintliga, veckan efter midsommar, och sen så ska vi fortsätta skjuta oss framåt och så skjuta oss in i det spåret. Vi ska ta bort räls, vi ska ta bort berg, vi ska förstärka berget och vi ska lägga tillbaka rälsen på väldigt kort tid. Ja, det är verkligen mycket som ska göras på väldigt kort tid. Därför har det här arbetet planerats i flera år. Vi återvänder lite senare och ser hur det går. Och apropå planering, vet du att vi planerar en helt ny linje? Den kommer att börja, eller sluta, här vid Fridhemsplan. Johan Brantmark är chef för den linjen. Det blir en ny generation tunnelbana med självkörande tåg och den får också en ny färg och det är färgen gul. Vi har inte köpt in tågen än, men de kommer att bli kortare än i dagens system och vi undviker då trängsel genom att vi kör tågen tillräckligt ofta. Stockholm växer och vid de nya stationerna så kommer det kunna byggas 10 000-tals nya bostäder och det är ett av de huvudsyftena med det här projektet. Här vid station Fridhemsplan, i passage mellan den gröna och blåa linjen, kommer entrén till den gula linjen ligga. Och faktiskt precis här i väggen så kommer ett rulltrappschakt att komma upp och det kommer att leda oss ner till de nya plattformarna som ligger under dagens blåa linje. Och när du kliver på här så har du ungefär 2,5 minuters resa ner till Liljeholmen. Nästa stopp, Liljeholmen. Här bygger vi nya plattformar under dagens station. Och på sidan som vetter mot parken och sjön Trekanten bygger vi en ny entré till stationen. Här och på resten av stationerna söderut är det snabbhissar som gäller ner till tågen. Årstaberg är redan idag en knutpunkt med bussar, pendeltåg och tvärbana. Nu blir det både fler bostäder och kontor och en helt ny tunnelbanestation. Vid Årstafältet bygger vi stationen mitt i den nya stadsdelen som kommer att växa fram här.
Idag är det buss som gäller om man bor i Östberga. Men här byggs en ny tunnelbanestation och en del nya bostäder. Och nu har vi redan kommit fram till Gudalinjens slutstation i söder. Och titta vem som också hunnit hit. Här står Johan. Här i Älvsjö så kommer den nya stationen ligga mellan pendeltåget och Stockholmsmässan. Här planerar Stockholms stad också en stadsutveckling med tusentals nya bostäder. Och där såklart tunnelbanan är en viktig del av den utvecklingen. Ett annat område som kan bli nästa stora stadsutvecklingsprojekt är Bromma flygplatsområde. Och vi utreder möjligheten att bygga tunnelbana dit. Idag hålls ett första möte om de geologiska förutsättningarna. Idag är vi precis i inledningen. Jättespännande. Det är första mötet där vi går igenom vad vår konsult har tagit fram och när de börjar titta på det här. De har fått ett utredningsuppdrag för att titta på de här olika alternativen vi har för att kunna dra den nya tunnelbanan till Bromma. Ja, men dagens möte då, 2 teman har vi. Dels ska vi prata geotekniska utmaningar då, Johanna. Björns ansvar det är teknik och byggbarhet. Björn var med redan när man planerade för tunnelbanan till Nacka och den erfarenheten är till stor hjälp nu. Vi är i motsvarande skede nu som vi var på avdelning söder, Nacka söderort tunnelbanan för 15 år sedan. Och de erfarenheter vi har fått nu under de här 15 åren kan vi nu använda till Bromma-projektet. Det är komplicerat och det är ett tidigt skede så vi vet ju inte ens om projektet blir av egentligen. Okej, vi står här nu längst ner under glidformen. Högst upp ser man glidformen. Vi najar ihop ungefär 750 kilo armeringsjärn per timme. Det går ungefär 4-5 kubik betong i timmen i den här formen. Formen får inte stå still. Vi fick lov efter en gedigen bullerutredning och studie att få jobba dygnet runt då. Vi redovisade våra tekniska krav, ekonomiska krav, vår omgivningspåverkan, våra tillstånd. Tills en av cheferna sa så där att har ni tänkt på allting nu? Ja, svarade vi. Tror att vi tänkt på allting. Midnattsloppet då? Och det hade vi inte tänkt på. Så 16 augusti då kickar vi igång midnattsloppet här utanför. Man spärrar av allting så ingenting kommer in eller ut. Och det är ett problem om man ska ha betong. Det kommer bli en utmaning. Konstnären Anna Lerinder har planerat och jobbat med konsten på station Sickla i 10 år. Golvet har just börjat läggas och Anna ska äntligen få se hur det ser ut i verkligheten. Nej, men här ser man ju då terrassen och mässingslisten. Och här blir det ju väldigt tydligt att det är en tjockare mässingslist och en tunnare. Och sen så ser man ju stenen. Nu ser den ju väldigt ljusgrå ut. Men sen så ska det ju slipas och behandlas mera. Då blir det liksom en annan slags yta, den blir mörkare. Terrass och golv, det är en cementblandning. Man kan färga in cementen i en färg man vill. Den här har en grå färg. Ballasten är ett marmorkras. Och i det här fallet är det svensk grön. Den kommer från Kolmården. Den är allt från ljusgrå till brun och så däremellan grön. Det är supervacker. En längre film om Anna Lerinder och konsten på stationen hittar du på YouTube eller nyatunnelbanan.se. Det blir ett långt första möte om till exempel geoteknik. I ett så här tidigt skede försöker man få syn på alla tänkbara risker och utmaningar. För då går de att lösa innan en eventuell byggstart av tunnelbanan till Bromma flygplatsområde. Vi har precis haft mötet, ett jättebra möte med de olika tekniska disciplinerna och spännande. Vi har en del utmaningar att ta hand om. Vi har lerdjup, vi har bebyggelse, vi har anslutningspunkter som är komplicerade att nå. Men spännande första möte. Tack vare ett tajt schema med varje timme planerad och jobb dygnet runt så är tunnlarna klara vid Odenplan i tid. Och det är bra, inte minst för resenärerna. För vet ni vad det här är? Jo, här rullar äntligen det första tåget igen efter 7 veckors stopp på ett av spåren.
Det är spännande att vara och bygga tunnlar, det har jag tyckt i alla år. Så det är klart att det är lite stolt att man får vara med och byggt en sån här anläggning. Och det är många människor som jobbar väldigt hårt för att det ska bli sådana här projekt som vi genomför. I natt är det dags. Över 35 000 personer ska springa förbi arbetsplatsen vid Stigebergsparken. Och samtidigt måste betongbilarna rulla in varannan timme. Men Shord och hans kollegor har hittat en lösning. Bilarna kommer in via en sluss och under noggrann uppsikt. Och ingen löpare behöver stanna till. Fixar du galant? Ja. No problem for you. Alla nöjda. Men hur gick det med gjutningen? Nu får man en bild. Hur kommer man så småningom gå från hissen, 8 stycken hissar, snabbhissar, in på mellanplanet till stationen här, station Sofia. Här ser man då resultatet av glidformsgjutningen. Det här är nästan som årsringar på betongen. Fast det gick lite fortare än ett år. Väldigt mycket fortare. Ja, 44 dagar tog det. Från botten tills att gjutningen nådde ända upp till parken. Men vi snabbspolar lite. Får du inte nog av tunnlar och tunnelbana? Sök på Nya tunnelbanan på YouTube och klicka på prenumerera för att inte missa något.